allihopa. Alltså jag är verkligen sämst på det här med att starta och att filma. För jag har hållit på nu i kanske en timme eller så. Med att ja, fixa, tänka ut vad jag ska säga och sånt där. Jag har till och med börjat på att skriva upp här vad jag ska säga. Men jag känner att det är ingen idé för det kommer ta ännu längre tid då. Jag tänkte att jag skulle göra en storytime om min ansiktsförlamning som jag fick en vecka innan min förlossning. Och hur, vad som hände och hur det vart och lite så. Medan jag sminkar mig tänkte jag. Vi börjar med att jag fick som sagt en ansiktsförlamning på vänstra sida. På den här sidan. Nu ser ni att det är nästan till tillbaka. Men det är lite sådär. Lite kvar. Men det började som sagt med att jag kände av som migrän ungefär. På vänstra sida. Från liksom skallen här. Ner bakom örat och ner till axeln. Alltså som att jag har... vad heter det? Som att jag har en migrän med... vad måste man säga? En rejäl migrän fast bara på ena huvudsidan eller vad man ska säga. Och det gick liksom inte över. Jag prövade med Alvedon flera gånger. Och sen prövade jag också med sån här värmekudde. Och hade liksom ja, för det mesta på den här på vänstra sidan då. Och ja. Men det var liksom inget bättre. Och ja, under den här tiden var jag höggravid då. Och det var beräknat att vår son skulle komma den 22 augusti. Så var det ju verkligen inte. Men ja, nu är inte det den här storytimen. Vad den ska handla om i alla fall. Men vad skulle jag säga nu? Ja, till slut så gjorde det så ont så att jag liksom... Nej, så här var det. Jag hade ont men sen så, ja, på något sätt så somnade jag i alla fall. Och dagen efter var det inget bättre. På morgonen började jag få lite så här magont och sånt där. Det var väl säkert kanske handlade om mycket oro och sånt där. Om, ja, som man kan bli när man är gravid som sagt. Jag ska sätta upp håret här bara. Så att det inte är i vägen. Sådär. Ja, så på morgonen så hade det inte lagt sig. Och jag började få magont och sånt där. Dels för att jag var gravid och... ja, sådana saker. Så jag och min sambo beslutade att vi skulle åka till förlossningen och kolla så att allt var bra. Och när vi kommer dit så kollade jag mig i hissspegeln. För det är en våning upp som förlossningen är. Så kollade jag i hissspegeln och så säger jag till min sambo, gud vad mitt öga inte hänger med. Alltså det... Vänstra. Ja men nej, det är någonting. Det är ingenting. Säger han. Och jag, ja okej. Okay. Liksom tänker inte mer på det. Och så får vi ett så här checkrum. Eller alltså där de kollar. Vad heter det? Där de kollar barnets hjärtljud och om man har några verkar.
Och allt ser bra ut och sådär. Och så börjar jag känna att såhär, nej men nu, såhär, jo just det, jag glömde visa en sak. Dagarna innan jag hade här migränen så började jag känna jättestarka ryckningar. Här och så på nästippen, eller på den här sidan, ovanför ögonbrynet. Här är vi underläppen och här vid käkbenet tror jag det var. Det var också så här jätteskumt känns som. Och ja, i alla fall då så kom vi upp dit och allt såg bra ut. Och jag började känna av att det började sticka och rycka igen. Men sakta men säkert så försvinner det. Och jag börjar känna av att tungan börjar kännas konstig. Så att det, jag börjar döma bort liksom. Och sen så börjar, alltså, så säger jag det till hon, barnmorskan som var där. Eller vad man, ja, läkaren. Och hon blir så här lite fundersam. Så hon tar och kontaktar en doktor. Som kommer efter kanske så här en kvart eller så. Och under den här tiden så börjar jag känna ännu mer att det liksom börjar försvinna känsel på vänstra sida. Men jag tänker inte på att det är någonting konstigt, utan det är bara ja, jag tänker att det är bara något tillfälligt liksom. Och jag kollar mig liksom inte i spegeln. Jag ligger i min säng och min sambo sitter på min högra sida, så han ser inte heller någonting. Om det har hänt någonting. Men den här läkaren kommer in i alla fall och kollar mina ansiktsuttryck och sånt där. Jag vet inte riktigt. Jag kommer inte riktigt ihåg vad han sa och sånt där. Men han börjar kolla i alla fall i ansiktet. Han kände som att han liksom vart fundersam. Och bara, brukar du se ut så här? Och jag bara, vad är det med? Liksom och typ, han frågade om, ja. Han sa att jag skulle le och sånt där. Och det gjorde jag. Och så frågade han min sambo, ser hon ut så här när hon ler? Och ni skulle ha sett, alltså nu när jag ler så följer jag inte min vänstra sida underläppen med. Men överläppen rör sig i alla fall när jag pratar och sånt där. Men den var helt, helt stilla. Så ingenting på min vänstra sida rörde på sig. Alltså absolut ingenting. Det var helt, helt stilla. Så att allting drog sig åt höger. Så när jag låg, allting flyttades så här. Alltså, det är jätteknepigt att förklara. Och jag har varit nästan så här, det var skrattretande hur det såg ut. Och jag fick, som sagt, som jag vet en ganska så stor chock. Ja, för jag tänkte inte liksom på att den här ansiktsförlamningen kommer förmodligen förändra mitt liv som den har gjort. Ja, eller förändra mitt liv har den väl inte gjort på något så, men det har i alla fall sänkt mitt självförtroende ganska rejält och det kan också vara en anledning till att jag inte har lagt upp några videos på YouTube. Jag har liksom inte mått bra alls av det här. Ja, efter det så gick doktorn bara utan att säga något mer. Och han hade väl nog sagt, för jag kunde inte vara kvar på förlossningen. Det var ju inte någon förlossnings... Alltså jag hade ju inte, alltså han var ju inte tänkt, eller han hade ju inte,
vad ska man säga? Jag skulle ju inte förlösa, som sagt. Men ja, vi visste liksom inte vart vi skulle ta vägen. Så, men till slut så kommer en sjuksköterska igen, eller barnmorska. Och oj. Och hon säger att vi ska ner på AVA. Alltså, ja, jag vet inte vad AVA står för riktigt. Men det är där man kommer i alla fall om man inte vet vilken avdelning man tillhör riktigt. Sådär. Alltså, de vet inte riktigt vad som har hänt med mitt ansikte riktigt än och sånt där. Så jag får åka dit. Och väl där så kommer en tjej från neurologen, tror jag. Ja, men jag får i alla fall en tid på neurologen och hon gör massa neurologiska utredningar på mig. Och hon säger ju att ögat kunde inte stängas helt. Det är liksom, det, jag kunde stänga sådär. Sådär ungefär. Och blundade jag så var det... jag kunde inte röra ögat överhuvudtaget kan jag säga. Jag kunde inte göra sådär. Men när jag stängde båda ögonen så var vänstra ögat öppet sådär som jag visade. Så jag kunde inte röra bara det ögat just då. Men när jag stängde båda så... ja, det ögat var fortfarande öppet. Jag kunde inte rynka pannan så här. Alltså det rörde sig på den här sidan. Men den här var helt stilla. Det var inga rynkor, det var ingenting. Det var som att jag hade botoxat hela vänstra sida. För att ingenting utan de här rynkorna syndes. Jag hade ingen smajgrop, jag hade inga rynkor nedanför ögat. Ingenting. Också på halsen här. Om ni kan se när jag spänner den. Så rör sig bara högersidan fortfarande. Och så var det också då. Men efter att hon hade konstaterat det så ville hon att jag skulle undersökas grundligt. Alltså då menar jag grundligt. Hon skickar remisser till både röntgen, till öron, näsa, hals heter det, tror jag. Vad var det? Öron, näsa, hals, röntgen. De tog massa blodprover. Ja, nu kommer jag inte ihåg alla grejer om. Vi gör så här istället. Jag sminkar mig i och så får ni se det i snabbspolning. Och sen så återgår vi till min storytime.
Och så här vart sminkningen. Det var en ganska lätt sminkning den här gången. Ja, i alla fall som ni hörde i slutet av när jag skulle berätta så... Oj, vad långt ner. Ja, jag kunde inte koncentrera mig helt enkelt när jag sminkade mig och berättade en storytime samtidigt. Så... Vart var jag? Jag kommer inte riktigt ihåg hur många utredningar jag gick igenom för att konstatera att det inte var någon malaria eller vad heter det? Bilaria? Nej. Borrelia. ingenting annat syndes, så det var inget fel. Ingenting överhuvudtaget, förutom att jag hade ett förlamat ansikte, eller halva ansiktet, helt enkelt. Och det kallas för Bell's paries, tror jag det uttalas. Bell's paries. Ja. Ni kan söka på det i alla fall och kolla själva om ni är intresserade. Men det betyder alltså som sagt att det är en oförklarlig och samtidigt liksom, de vet inte varför det händer. Men det händer ibland och oftast så är det 70, eller ja, jag läst att det är 70% mer sannolikt att det är gravida som drabbas. Jag vet inte om det är kanske för att nerven bakom örat blir påfrestat när man är gravid och... jag vet inte riktigt hur den här videon blir, men... jag ska försöka avsluta i alla fall med att... jag fick gå igenom... jag tror inte den här videon blir bra överhuvudtaget. Jag vet inte riktigt vart jag hamnar någonstans i den här storytimen. Jag försöker fundera ut hur jag ska förklara vissa saker och sånt där. Och jag kommer i och koncentration hela tiden. Det har med min ADHD att göra. Men skitsamma. Jag... fick gå igenom ganska mycket utredningar för att kolla så att allt stod rätt till och det visade sig bara vara en Bell's paries, som det heter, som är en oförklarlig förlamning, ansiktsförlamning som sätter sig på ansiktsnerven som sitter bakom örat. Den sitter inte bara bakom örat, den går igenom eller den går bakom örat. I don't know. Så den hade förmodligen blivit kanske inflammerad eller bara ja, det är någonting hände med den i alla fall. Så att allting på min vänstra sida stängdes av. Och stängdes av. Det bara var paralyserat. Så jag kan fortfarande inte röra min näsborre. Och jag har fortfarande svårt att le. Den här sidan är fortfarande lite. Och... som ni säkert har sett att mina ögon hänger inte riktigt med. Det här ögat är lite segare. Eller blinkar inte alls. Men. Ja. Vad ska jag säga.
under den här tiden så satt, eller låg jag över, sov över på Ava helt enkelt. Och min sambo fick också stanna kvar hos mig. Jag hade inte klarat av att sova ensam. Jag tycker inte om sjukhus överhuvudtaget. Dels för att min mamma har cancer och vi har spenderat mycket tid och hon gör det fortfarande på sjukhuset. Jag har i alla fall fått mycket hjälp och mycket stöd från sjukhus och mina nära och kära. Det är på väg tillbaka, men det är inte så, det är inte normalt. Det är inte normalt. Det har inte gått tillbaka helt. Och det är ganska jobbigt. Och jag känner nu efter halva den här storytimen att jag tappar fokus och mår inte alls bra. Så vi får nog avsluta den här videon och jag vet inte om jag kommer lägga upp den här eller om jag kommer göra en ny. Men som sagt, den här händelsen hände en vecka innan min förlossning, så i slutet av augusti hände det. Och sen kom min son 6 september. Så han var beräknad 22 augusti och kom 6 augusti. Nej, 6 september. Så jag gick en hel graviditet och höll på med värkar i över 50 timmar. Så om ni vill ha en storytime på min förlossning så tumma gärna upp den här videon och lämna gärna en kommentar i kommentarsfältet. Och har ni några frågor om Bells pares eller någonting som jag kanske missar i den här videon. Jag har definitivt missat en hel del. Så som sagt, jag kommer kanske göra om den här. Vi får se. Men tills vidare så hoppas jag att ni har det bra och att vi ses i nästa video. Hej då!